Hotellverksamhetens idé bygger på att ge gäster en trygg och säker plats att komma till ro på. Efter en lång resa till en ny miljö uppskattas ett rum för vila. Att bli bemött vänligt och få ut så mycket som möjligt av de pengarna han ger oss. För man betalar ganska mycket för att bo på hotell idag. Det är ganska dyrt. Så att, och att man sover skönt, den biten är väldigt viktig. Det tycker jag. För hotell är ju mest för att sova. Liksom det är ju den biten som man betalar för. Och få lugn och ro. Och så jag tycker att den rent fysiska miljön är väldigt viktig i ett rum. Att sängen är skön och att det är fräscht och sådär. Det tycker jag är viktigt. Ofta är hotellet med sin personal det första intryck besökaren får av en ny stad. Den tillfälliga bostaden ska kännas som hemma och en angenäm vistelse gör att många gärna kommer tillbaka. De som har bott här i många år lär man liksom känna lite. Och ingen privat kontakt på det sättet, men jag tror att kanske många gäster tycker att det är roligt att bli igenkänd på mindre hotell. Och andra tycker om den där anonymiteten som ett stort hotell kanske har mera. Man skrev in sig för med namn och hemorten i sån här stora loggböcker. Men det får man inte göra idag. Utan någon som kommer efter ska inte kunna se vem som har bott här eller vem som bor här eller så. På hotellet finns en anonym gemenskap, ett härberge för människors hemligheter. Det blir en fast punkt, ett stopp under resan.